och välkomna till Gränslöst. Det här är Nicole. Ja, och jag heter Taves och vi vet att vi är någonstans i Östersund typ. Och vi har fått be om att göra någonting fysiskt, eller jag gjorde det. Och jag bad då för att göra någonting jätteskrämmande. Ja, och vi vet inte varför det här är för här. Det känns supertryckt. Hej och välkomna till Östersund. Ni kan faktiskt ta av ögonbindarna. För det vi ska göra det är det här. Vi kommer ju ramla och dö. Nej, tror du? Skönt. Det var en sån här behaglig ja mot världen känsla på något sätt. 8 meter högt och det finns hinder på vägen också. Va? Oj, jäklar. 8 meter är ganska högt, men jag försöker att inte tänka på det just nu. Jag är jättenervös. Alltså jag tror om det hade varit en rak sträcka, då hade man kunnat gå ganska snabbt. Och så var man klar. Men eftersom man har sagt att det är ganska mycket hinder på själva grejen man går på, så tror jag att det är det som blir svårt. Innan ni ska göra det själva så ska vi förbereda lite till. Under tiden så ska ni få öva lite balansgång där borta. Det här klarar jag med ögonbindel. Det tror jag inte. Lätt. Alltså varför, jag fattar inte varför vi tog av dem ens. Du kommer inte klara den här med ögonbindel. Ja. Oj, jag menar balansskal. Alltså jag överskattar ju verkligen mina egna kunskaper i det här. Alltså jag är som Anakin i Star Wars 3 när han bara "You underestimate my power." Var det helt slut av det? Du borde testa. Nej. Min balans ligger inte på topp. Alla mina kompisar kallar mig elefanten av en anledning. Det är dags att köra i alla fall. Vem ska börja då? Ja, men jag jaha, okej. Okej. Ja, damerna först. Ja, damerna först. Jag får inte kolla ner för då blir det jätte hemskt. Jag hoppas inte ni kommer få se mig ramla. Det är ju en sjö där nere, så att det är väl om jag dör så har jag i alla fall sett något fint innan jag dör. Jag kommer dö. Alltså, men jag bara får man krypa över. Nej, jag måste bara andas ut här. Härligt! Nu klarar jag, nu är det din tur. Bring it! Woo! Ja, nu är vi här. Du gör jag det baklänges. Du får inte titta bak. Ja, men jag måste väl veta ungefärligt vart jag går. Ah, ja, är ni med? Okej. Okay. Åh, fy fan! Fan, vad läskigt det vart nu. Åh, oh! Oh, shit! What the f***? Fuck yeah! Shit! Okej, ni såg? Ja, vi såg. Att du var den enda som inte klarade det. Nej, skärp det. Det här är ju Gränslöst, det här programmet som det heter. Och det är slut för det här avsnittet. Men det kommer ju till, vi vet inte riktigt vad de ska göra. Troligen något ännu värre än vad vi fick göra. Det ska jag tro. Ha det så bra, så syns vi. Vi drar en high five först nu. Woo!